Nej, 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 stick ut! Varför gick jag först? Ja, eller hur? Varför gick jag? Tjena YouTube! Välkomna! Vad är det med di? Fy fan vad dåligt. Okej, kör. Det är du som börjar. YouTube, vi är här tillbaka ännu en söndag. Förra söndagen missade vi det för att vi har haft fett dålig timing och allting. Och fett eller, mycket att göra också. Ja, så att, men det är Minecraft idag igen, för ni verkar gilla det senast. Vi fick massa tummar upp, så att ni verkar gilla Minecraft och vi typ gillar det, eller? Ja, alltså vi har precis börjat och det här med Let's Play är jag också färsk till. Men det finns mycket att göra och ni verkar gilla det som man sa. Och ja, men det kommer bli ballt. Vi kommer också spela lite annat än Let's Play också i Minecraft. Och det kommer bli mycket mer videos nu när sommarlovet börjar ta slut sen, så att det kommer komma. Inga långa intron. Vi släpper videos varje dag klockan 6 och klockan 17. Det kommer videos som vanligt. Vi kommer spela massa andra spel på den här kanalen. Så kommentera vad ni vill se förutom Minecraft och Fortnite då, så kommer det bli dunder. Idag så ska vi ner i under jorden. Kebby är ju helt ny så att han kan ju inte så jättemycket. Jag är inte helt ny längre. Jag spelar turnering i detta. Just det, du körde turnering här. Just det. Ja. Som ni ser, jag utan skägg. Så det här blir första videon utan skägg. Så att om ni tycker jag är ful så får ni tumma upp videon. Nej, men vi kör då. Alltså det är inte det är bara att köra. Glöm inte, kolla in Kevster och Kebab merch också. Länk i beskrivningen. Och den här rabattkoden funkar fortfarande på 20%. Jävla. Lång har vi några vapen upp eller ska vi gå ut? Fan, vi måste ju fixa vapen ju. Jag har grejer här. Har vi något uppe? Alltså, hur öppnar man dörren nu igen? Högerklick. Alltså, jävlar. Vad är detta? Det är någon Slenderman här. Ja, kolla inte. Okej. Spring fram och kolla dem djupt in i ögonen, okej? Vad du dör då? Nej, men jag pallar inte det. Nej, kolla djupt in i ögonen. Så kommer du få guld. Nej, du ljuger. Står där och kollar. All right, så här, målet är då, Kebbe. Nu var det så länge sedan. Men jag tänker att vi stänger dörren. Och så bygger vi en trappa ner här. Så ska vi börja gräva ner oss. Ja. Du kan väl kolla upp. Du kan väl kolla lite på våran. Nej, vänta. Okej, här. Jag går upp och kollar här uppe. Ja, ser vad fan vi har byggt. Här är vår tavla. Det här är vårt hål. Vi måste reparera vårt hål. Nej, det var jag som gjorde det innan du kom in. Nej, det gjorde det. Du skulle trilla ner igen. Fan. Ofta, det gick så sakta upp. Det där var sjukt. Nej, men jag fattar inte hur jag kunde. Nej, jag vet inte. Du borde dött där. Okej, okay, ja, så målet du i denna videon och denna Let's Play som är Kebbes andra Let's Play-video, andra gången han körde, och ja, det var jättelänge sedan, är att vi ska fixa lite utrustning och sånt, lite sköld och sånt, så att vi inte dör, lite gear. Hade vi kunnat hitta lite, vad fan heter det, diamond. Diamond är det bästa, Kebbe. Kan du, vi måste fixa lampor. Har vi kol? Ja, det var det jag tänkte. Har vi kol? Ingen aning. Okej, vi måste fixa kol. Tänk. Jag har fan glömt allting om jag typ. Okej, men kol, alltså, kol är ju såna här stenbumlingar som är lite svarta då. Och kolla, kom hit. Kan du ge han mat här? Kolla baksidan. Alltså, snackar vi om han är gröna eller? Ja. Okej. Nej, här, kolla, det är lamo. Kolla. Vet du hur man säger lama? Ej, vad fan, det är någon som skjuter pilar. Kan du döda han? Han är nere jag har fan ingen mat. Spang laman in i vårt hus. Jag har ingen mat heller. Ledde, jag vet inte vad fan ledde är ens. Jag håller på att dö igen. Just det, jag har ju bytt bindings. Det är därför jag inte fattar någonting. Jag kommer dö igen nu, Kebbes. Men dör vi nu så kommer vi spana vid vattnet. Här, kan man prata med han eller? Vadå, vad skulle jag göra med laman? Här, trader, kolla här. Ska vi låsa in han eller? Vänta, jag ska köpa av han. Nej, du kan inte köpa av han. Han kommer döda mig, tror jag. Ja, det är hans lamor. Nej, döda inte lamorna. Han kommer att attackera mig. Nej, vi skulle ha kvar dem. Ja, nu är det kött. Det är bara döda dem. Ja, vad fan. Det är bara döda dem. Vi får ju mat av dem. Oj. Du dödar mig. Du kommer rakt framför mig. Varför dödar du mig? Ja, jag tappade min extring jävel. Nej, du skojar. Vad behöver man XP till? Nej, ja, YouTube, vad behöver man XP till? Ingen tänk på, slå inte för många gånger. Låt den ladda upp. Så ja, nice. Han gav oss absolut ingenting. Man kan typ trada dem och sen kan man typ så här bygga in dem så man alltid har dem nära sig alltså. Kan jag kolla nu? Här. Hur ser du det? Jag ser ju ingenting. Det är svart.
Ja, ser typ inte. Hur många sådana bär man då? Vi ska ha kolmassa, för vi måste ha kol till våran ugn. Okej, okej, nu händer det grejer. Okej, vänta. Oj, det är massa kol. Akta nu om du har lava, för då dör man. Okej, nu, vänta. Dör man direkt? Ja, typ. Jag ska upp och göra lite torches. Ja, gå upp och gör torches nu, så ska vi se. Nu har jag torches. Nej, bra. Du kan bygga dem ner för vägarna. Ah, nice. Jävlar vad det lös upp. Japp. Okej, nu kommer vi. Målet i denna serien, eller i detta avsnitt i alla fall, det är att fixa gear och bättre grejer nu, för att vi är så jävla nubbiga nu. Varför bör man gear? Så att vi inte dör. Alltså förra gången dog vi typ 50 gånger. Men du, hur fixar jag nice pickaxe här då? Ja, vänta. Jag ska se hur många jag behöver först. Där. 3 iron pickaxe och 2 stycken... Är det iron pickaxe man ska ha? Det är den näst bästa typ. Ja. Hur får man fram den då? Så här. Nu kommer jag fixa en till dig. Så nu vänta, här får du min. Men du, jag ser inte vad du gör. Jag har lagt den till dig. Här, nej, här. Där. Ja, men hur fick du fram den? Den gör du med sten. Så du satt sten. Nu har jag en iron. Så kolla nu. Nu kommer det gå skitfort. Kolla här. Nice, okej. Okay. Nu ska vi farma, så ska vi fixa med hur iron. Hur skaffar du den då, iron pickaxe? Lade du in stone pickaxe? Okej, så här. Såg du de här som vi hade nyss, de här raw iron? Det var de så här ljusbruna blocksen. Vi behöver såna, och så ska du smälta dem med kol, okej? Okay? Okay. Och kol kommer vi ha massa nu alltså. Sen, något annat avsnitt, ska vi ut till havet och hitta så här gömda... Det finns så här ställen med typ så här hemliga djur där man kan få sjuka grejer med. Är detta verkligen kol som jag farmar nu? Om det kommer så här, så, alltså du får kolla, du får kol i ditt inventory. Nu är jag level 3. Okej. Jag har inte en enda kol. Nu ska jag tända här. Stängde du dörren upp eller? Ingen aning. Oj. Ah, nu ser man. Ja, är detta kol, detta här? Det här kan ju inte vara kol. Nej, det är inte kol. Vänta. Då har du snutt alla mina kol. Ja, men du här, du kan få kolla mig. Helvete. Snuttan också. Sen kan man rida på, man kan rida på hästar och grejer med. Jaha. Här. Kom och ta dem, så kommer du kunna... Ej, vad fan är det här? Det här är något nytt. Någon. Det här fanns inte när jag spelade, Kebbe. Vad fan är det här? Kan du ta de här när du kommer tillbaka? De här ingots, så kan du fixa en iron pickaxe med. De vad fan är det här? Det är något som heter raw koppar. Det här är nytt. Det här är med nya updaten alltså. Det här fanns inte förut. Jag vet inte vad man gör med koppar. Fast iron måste ju vara bättre än koppar, eller? Du glömde massa nu. Vadå? Ja, men alltså, jag måste ju fan... Men alltså, kolla här. För att göra en iron pickaxe så behöver vi först ha någon vanlig pickaxe. Nej. Smält ner raw iron via ugnen. Sen så tar du 3 irons, lägger på toppraden och sen 2 stycken pinnar. Okej? Okay? Ska jag lägga in raw iron här? Du ska smälta ner nu. Kolla nu. Kolla. Raw iron kommer bli till iron. Okej? Okay? Jag kommer slänga en till dig, så kommer du behöva 2 till här. Vi måste göra en gubbe till dig sen, Kevin. En flintis gubbe med. Iron ingot. Är det det jag ska ha? F5. Oj. Är det F2 eller? Nej, F5. Åh, här. Kolla hur cool min gubbe. Kolla, någon har skjutit mig i stjärten, Kevin. Är det du eller? Så nu har jag 3 sådana raw iron. Ja. Och sen då? Eller sen, iron ingot. Och sen går du till crafting benchen och lägger dem på översta raden. Och sen lägger du in 2 pinnar så här. Hur du måste göra. Ja, så nu har jag den. Nice, så ja. Bra jobbat. Ska slänga den andra skitpickaxen då? Ja, de är sämst. Alltså, vi kommer fixa flera stycken iron sen. För Nu har jag min iron pickaxe. Ska man hugga allting med den eller? All sten. Jag hittar kol nu. Ah, kol har ju typ så svarta prickar i sig. Block of copper är det enda man kan göra. Block of copper och sen block of raw copper. Jag vet inte fan man ska ha. Jag fattar. Det här förklarar du ju inte innan. Vadå? Jo, prickar. Kol. Jo, jag sa kol prickar till dig. Nej, du sa så här. Du sa så här. Kol. Du sa så här. Kol är svart. Nej, och du föreställer mig svarta block. Nej. Jag sa kobbelstorm med svarta prickar. Nej, sluta. Jo, 1000% fan.
Nej. Ett, ja, ett, om någon hör min dotter gapa i bakgrunden så har hon precis hittat sin röst nu. Så nu sitter hon och gapar hela tiden som ett kötthuvud. Oh. Oj, jag tog fall damage. Nice. Nej, så man vill bara farma massa kol då? Ja, kol för att köra liksom... För att köra ugnen och sen behöver du kol till torches ju. Ja, nu köttar jag kol här då. Och sen ska vi göra en diamond pickaxe sen när vi hittar diamond och allting. Alltså, så vi inte finns det ingen pickaxe som aldrig tar slut på durability? När vi kommer in i spelet sen så kommer vi kunna bygga en enchanting table. Så du kan enchanta någon med så extra speed och extra durability och massa grejer. Fan vad du köttar. Så. Varför svängde du då? Va? Men vi har ju kol här nu, kom inte hit här, sno min plats. Det är ju för fan ett team. Jag kommer och ska se om jag hittar mer. Det här är någonting nytt. Ja, det där andesite-skiten alltså. Nu är alla slut, nu är jag ingen mer kol. Eller hur? Ja. Nej, tänk på att man kan drunkna med och grejer. Är de här olika? Kolla här. Det här måste ju vara skillnad på dem. Ja, kolla upp i taket. Det är andesite och cobblestone, tror jag. Och sen här finns en till. Diorite. Ja. Är den bara formad? Ingen aning faktiskt. YouTube, ni får kommentera vilken som är bra sen. Nu har vi inte dött någonting, alltså nu är vi noobs. Eller nu är vi inte noobs, men det är roligt att titta när man är noobs. Men jag fattar inte, så folk tycker det är kul när man går så här och hugger bara. Nej, men alltså. Nej. Alltså så här let's play tror jag inte det att folk tittar på. Oh, vatten. Nej, bygg igen. Skojar du? Ja. Det var väl nice, få en liten damm här nere. Jag tror inte folk bryr sig så mycket om att man hugger. Men let's play är att man ska bygga upp sitt hem och enchanta vapen och vi ska till Netherworld och möta bossar och allt möjligt så här. Men i början måste man ju fixa grejer alltså. Oj, vatten. Nej, spring. Nej, vad gör du nu? Hur fan bygger man för det? Så, jag har fixat det lugnt. Är vi ovanför damm här eller vadå? Nej, vi är typ under vatten skulle jag tro. Men kan man inte simma ut genom hålet? Om jo, du bygger jo, för... Jo, kör bara. Det är bara simma ut. Ja, men bygg för mig då så inte jag läcker in massa vatten. Okej, jag kommer. Jag hugger mig. Vi måste hitta min grej. Vi är sådana noobs, alltså det är helt sjukt. Oh. Jag går ut. Kan man drunkna eller? Ja. Jajamän. Okej, ska du simma ut eller? Ja, men min gubbe kan inte ens hugga sönder den då. Nej, men alltså du får ta något annat. Akta fisken! Vad är det? Fisk. Vad fan är det? Den är eld och grejer! Oj! Jävlar, den snartade. Okej, den försvann. Kan du simma ut då? Här kan du simma upp ju. Här! Så. Surprise, motherfucker! Ah! Nej, stick ut! Varför gick jag först? Ja, eller hur? Varför gick jag? Nej, så jag bygger in, så är det lugnt. Jag det är fan inte lugnt. Tappar du dina grejer nu? Ja, alltihop. Nej! Nej, ta inte dem, jag kommer tillbaka och hämtar dem för fan. Ja, jag hugger vidare i vår grotta. Oh my god, det där skulle ju varit du. Skojar du eller? Vad fan är mina... Är grejerna här eller? Ja. Kan du slå ut mig eller så jag kan komma? Hallå, du får ju släppa in med den nu, chefen. Ja, kommer. Tyvärr, du går en creeper igen. Här uppe är de. Är du med? Ja, jag är med. Där. Nej, du får slå igen alltså. Jag kan inte. Jag har ingenting. En till, annars fastnar jag. Du måste ta den ovanför mig. Den som är närmast. Ja, kör. Den som är ovanför jag, precis. Tack. Vänta, nu ska vi se. Fan, vad coolt det här med vattnet. Ja, allt mitt ligger här. Jag ska se om jag får upp allting. Den till! Du måste komma hit och döda den! Okej, okay, men vänta, lugn. Jag skulle lura hela... botten den jävlen. Nej, men jag skulle lura botten den jävlen. Oh, det är ju skitbart, att vi får in vatten här väl? Det tror jag inte det. Ser nice ut. Ja, allt vatten lägger så här. Låt vattnet vara, det är skitnice. Vi har typ byggt en gång av vatten. Så pajar inte vattnet sen. Åh, jag dödade han. Okej, så. Åh, jag dödade båda. Okej. Now we are good. Okej, babos. Nu jävlar. Så. Nej, men låt det vara. Det är skitnice. Kom ni här och kolla vad jag gör. Det är skitnice.
Kolla, en bro över. Och så kan du gå ner här och gå längs med vattnet. Fan, man kan nästan tro att du är en arkitekt. Ja, och där kan lägger sig vattnet här. Kan du sätta en lampa här? Ja. Lampkillen kommer. Sådär. Nej, det kanske är mitt uppdrag i Minecraft. Sätta ut lampor. Eller? Nu vill jag hitta mer grejer så jag kan få mer grejer. Okej, okay, jag ska fixa en till säng. Så nu har vi lite iron. Vi borde fixa iron alltså. Det är typ det viktigaste nu så vi får lite sköld. Fixa en iron axe. Hur tänder man brasan då? Du lägger in kol där nere. Och sen det under. Och sen uppe det som ska smälta. Wow, let's play nummer två. Alltså jag känner mig som en supernoob. Och jag har ändå spelat det mycket. Kebbe har ju ingenting. Alltså han kan ju inte. Han är ju noob. Vad fan? Liksom. Vad är det som ska smältas då? Iron. Raw iron. När du släpps. Alltså iron. Jag vill raw hitta vad har jag hittat raw iron då? Det är de här ljusbruna prickarna i sten, typ. Okej. Okay. Okej, okay, nu ska vi kolla här läget här. Jag vill hitta någonting. Vi måste bygga farm sen. Och jag har glömt hur man gör. Jävlar, vad lång tid tar innan man får sån iron ingot. Någon gång, Kevin, så gör vi en video där jag visar dig min och mina mods gamla världskrus. Så kommer du fatta hur sjukt det är, alltså. Ja, den suger ju. Nej, den är helt störd, jag lovar, alltså. Bin! Okej, jag tog den. Okej, man ska förmodligen inte döda bin, men... Shit happens. Iron. Okej, jag ser en grisjävel. Jag ska fixa så, lite mat. Prova. Jag har fixat en iron pickaxe. Nice, jag kan detta nu. Ah, du är Minecraft-proffs. Oh, jäklar, här är zombies. Ja. Hjälp. Jag kan inte hjälpa dig, brors. Vad fan, det var ju någon sån här cool... De gröna. Är de farliga? Oh, han sprängde sig själv. Nej, jo, så får man hoppa. Okej, okay, man måste tillaga köttet för att få hoppa. Okay. Kan man bygga in dem? Ja, det kan man ju. Ja. Jag är fan smart. Jag har kommit in i de grönas mina. Eller mine. Gruva. Va? Vänta, jag kommer. Ja. Vänta, jag kommer. Är det din hållet, eller? Ja. Åh, han finns... Åh, oh, jävlar! Han finns asbra grejer. Va? Gröna vadå? Eller va? Jag har nytt recept. Vänta, jag har fått en ny grej. Sandstone. Alltså, ja, det är ingenting som fanns när jag körde, tror jag inte. Jag kommer. Vart är du? Jävlar! Här. Nu kommer jag. Kolla, här bara trillade... Nej, shit. Nu... Här finns massa grejer. Vad var det som var asnice här? Jaha, nej, det är inget nytt. Det är ju bara sand. Det är ju att vi... Sanden åker ner, alltså kolla här. Aha, akta nu vattnet. Ja, precis. Ja, men fy fan. Så det är liksom inget coolt. Nej, här är någonting. Vad fan var det då? Ingenting. Nej, det var inget coolt alls att det var sand. Jo, men kolla här. Här är kol. Kol är coolt. Coolt. Fan, ska vi hitta tillbaka då? Jag måste fan kolla hur fan man byggde sån här jävla tunnel. Wow, shit. Akta. Nej, men lugn. Nu begin mig. Behöver du hjälp? Det är jag som är boss nu, okej. Okay. Så de dog. Här, iron. Kan du sätta upp en lampa, eller? Kom igen. Ja. Nu ska vi fixa med iron och sen ska vi göra värsta grejerna. Akta, men stick one up! Jag har inget HP, alltså. Ja, men gå fram och döda han då, Kebbe. Ja, är du med? Okej, kör. Nej, vänta. Så, han är taggad. Spring. Han kommer att sprängas nu. Hur fan? Vänta, vad fan? Vad fan? Du hoppar och slog han. Ja. Ska han inte sprängas då? Jo. Okej, vänta. Okej, döda han. Ja, det är okej. Nice. Vill du ha lite mat eller så du får HP eller? Ja. Oj, tack. Hur hittar du den maten då? Jag dödade hästar och så tillagade jag käket. Hur äter man den? Högerklick. Måste den ligga i sin inventory? Du måste ha den i din hand. Mm-hmm. Okej, nu kommer jag. Kebaben alltså. Jag har ju bindat om så jag äter på vänsterklick. Jaha, jag måste lära mig hur fan man bygger en sån här vattentunnel sen. Vänta. Jag kommer springa tillbaka och så ska jag bygga ner. Jag ska fan göra en vattentunnel. En sån här vattenhiss alltså. Så slipper vi bygga rakt ner. Det tar ju fan evigheter.
Jävlar. Det här avsnittet blir inte lika alltså lika hetsigt som första när vi sprang runt och dog en timme. Det var ju bara sjukt. Vi behöver... Ett OP! Det var en till, ja, ett OP. Det var en till sån där jävla idiotjävel. Du skojar. Nej, jag lovar. Snubben stod ganska ofta där. Okej, nu. Oh my god. Okej, jag öppnar. Fan, gjorde han där för jävla gris? Åh, jag har hittat land. Eller... Ja, nice. Kan man bygga typ en lucka ner i marken? Lucka går bygga med. Jag har glömt hur dock. Nej, okay. Jag har ju bara kommit utanför huset. Okay, wow, jag föreställde mig att jag skulle komma ut på andra sidan jorden. Jag kom precis utanför huset. Så gör man så här. Plus armor. Kolla nu och så lägger man den här. Kolla på mig nu. Ja, ser du biffig jag är eller? Åh, jävlar! Mm-hmm. Har du tre sådana där eller? Nej, vi är så fruktansvärt dåliga på farmor. Vänta, har du snutt mina iron ingot? Ja, det kan ha hänt. Skoj, så du snudde dem med min ugn? Ja, jag dog nästan. Igen. Ja, jag snodde nog dem för att visa min sköld. Ja, då får du ju farma ihop nya till mig. Jag ska farma ihop nya. Vi måste ha mer. Vad fan? Ska det vara så svårt att hitta iron ingots eller? Ja, du snudde ju mina. Ja, jag vet. Sorry fan. Jag trodde jag skulle visa dig. Alltså, fy fan vad taskigt. Här kommer jag, världens noob. Det var ju tre stycken. Du hade ju inte kunnat bygga något då. Fyra hade jag haft. Jag är liksom världens noob. Skulle göra min första iron plate. Och så snor du min material. Helvete. Du säger som det värsta hela grejen. Som man snor en typ guldiskar. Det var värsta grejen. För vi har gjort detta i 37 minuter. Har jag gått och letat efter iron. Vad fan. Ja, du fuskade. Ja, dörren var inte stängd. Nej. Inte fel. Så jävla dåliga. Wow. Så, nu får du inte komma in oss. Hur kunde du sno dem egentligen? Jag fattar inte hur du kunde sno från min ugn. För att vi har ju ugnen tillsammans. Det är ju båda. Men vi hade två olika. Ja, för jag byggde två olika. Men jag gick in i din ugn och tog dem. Fy fan. Jag gick in i din ugn och tog dem ju. Alltså, det är så lågt. Jag är ju tjuv. Det var lågt gjort. Nu kommer jag tillbaka med grejer. Nej, vänta nu. Nu får du inte kolla ens än. Jag ska visa dig en överraskning. En överraskning i Minecraft? Ja. Okej. Okay. Är du redo? Jag är framme snart. Jag har ett HP. Jag försöker bara fixa HP. Jag kommer. Vi måste fixa djur nu. Så att... Detta avsnitt, det blir något. Nästa avsnitt så måste vi bygga en farm. Okej? Okay? En djurfarm. Ja, detta avsnitt skaffade vi gear. Ja, ska skaffa gear. Vi har en grej var. Nej, du vet inte vad jag har. Vänta, jag kommer. I'm coming. Hoppas alla har haft en bra sommarlov som tittar på det här. Suit up, har du fixat värsta grejen nu eller? Kolla. Fan, jag kommer. Vad är du? Jag kommer, jag är här snart framme. Hur är det man ser sig själv? FM? FM. Woo! Åh jävlar, har du hjälm nu? Kolla, jag kan ju detta spelet nu. Oj. Okej, kolla. Kan man ta upp facklarna? Det sitter en fet jävla spindel uppe i ett jävla träd. Du, kan man ta tillbaka? Ja. Ja, så. Okej, nu. Ja, nu, det var ju dagens mission. Vi har ju ingenting. Jag måste ha kött, jag håller på att dö. Slå inte mig nu för då dör jag. Jag är fan level 8. Vänta, varför låg du in en sten? Tog du mitt kött precis? Nej. Säker? Okej, kan inte du fixa lite med iron eller? Iron. Jo, jag har iron. Vad behöver du? Vi måste ju fixa mer iron så vi får mer sköld. Oh my god, ska vi fixa mer sköld? Hur fan bygger man en båt, jävel? Nu måste jag skaffa ny Iron Axe. Fan alltså, varför ska den ta slut? Vänta, båt. Hur fan bygger man iron en båt? Iron Pickaxe. Nej, man behöver Iron Ingot för jag har en Iron Axe. Har du en Iron Ingot jag kan få? Jag har ingen, annars hade du fått det. Ja, det var det du snudde mig. Ja, jag vet. Nej, men de raw Iron-grejerna. Ja, jag har inga såna. Boat. Nej, nu är det någon sån här inne. Han är här med bow. Jag kommer. Hjälp. Jag har inget svärd. Vad fan är jävlar, det? Jävlar, hur många som helst. Var nere eller? Okej. Ja, nere.
Åh jävlar! Jag byggt in mig själv. Jag har 1 HP. Vänta. Ja, jag har köpt i min bag. Flint har jag. Jag fuckat dem. Va? Vad gör du? Hallå eller? Nej, oj, va? Du... Oh! Nej! Skojar du? Det var ju reflex. Nej, jag tappade allt. Ja, men du springer tillbaka så får du dem. Jag tappade min XP. Ja, jag vet. Jag är fan level 11. Fan, de fan pilar i hela huvudet. Ja, jag vet. De är helt störda. Du får ta upp allting igen. Vänta lite nu. Vänta lite. Nu får vi sluta. Skulle vi sno min hjälm? Nej, det tog mitt kött. Jag ser inget kött. Jag har kött här, kom. Jag behöver inte jag den, ser du... inget kött. Du har inget kött att äta, men du kan få en sån av mig. Jag hade kött som du snodde. Raw kött. Det men kan du kolla här, jag har ju flint. Flint använder man för att flinta någonting för att tända eld på saker. Vad fan är det här? Varför är det svart här? Va? Jag fattar ingenting. Fan vad vi är dåliga alltså. Vi är så fruktansvärt dåliga. Jag glömmer mina binds så jag brukar slå dig. Hemneslår. Men det var ju fan. Oh my god, det var ju inte ens meningen. Alltså det var ju så illa. Det där var så illa. Målet, detta avsnittet var ju att bygga armor alltså. Men vi har hittat för lite armor. Så har ni tips på hur vi hittar iron blocks snabbast får ni kommentera det. Kom och åker vi utforska lite i alla fall. Sen ska vi ju fixa en farm också. Det måste jag googla lite så jag lär mig hur fan man gör. Kom, kolla här. Kom, hoppa in. Hej. Klicka FM. Kolla. Hej. Fast vi kommer ihåg vårat hem. Alltså min hjälm ser för jävlig ut. Den är riktigt ful där. Här under kan man hitta så här typ. Ser du där under är det en massa så här. Vi behöver hitta magma sen för att göra en hiss. Vad hände? Vad fan var det? Var det du? Nej. Vad fan var det? Är det något här? Något djur eller? Vad fan är det? Fattar ingenting. Där var det ett hem så vi håller koll på hemmet. Nej men alltså ni får kommentera för jag och Kebbe är så pass nya. Jag vet att vi ska fixa gear och vi ska bygga en farm så vi har mat hela tiden. Sen så ska vi fixa bättre vapen och diamond grejer. Och sen så ska vi bygga en nether portal. Och sen där kan man ju börja questa typ och hitta mobs och grejer. Kan vi simma ner eller? Ska jag ta över den här båten? Där ser du. Här kan man ju också hitta så iron ingots och grejer. Tänk på lite sådana HP-grejs. Men hur vet man det då? Det är vattenbubblor. Jaha. Hittar du en iron här då? Sen är det såhär simmande creepers. Men du, kan man inte hugga in sig och göra någon luftbubbla och stänga in vattnet? Jo. Aj, fan jag dör ju. Du är fan inte dum du, din jävel. Jävlar vad det tar. Åh, jag drunknar nästan, jag har 3 HP. Nej, du... Nej! Har du på att drunk? Vad fan är du ens? Där du. Ja. Hej då. Nej, ja, vad fan. Det var det. Alltså, jag tror också vi får avsluta. Vi måste nog göra lite halv... Vad fan kom vi från, Kebbe? Vi måste nog göra lite halv research inför nästa avsnitt. Så ni får kommentera grejer och hjälpa oss. Kan inte någon super Minecraft Let's Play Gud som har tittat eller spelat? Kan inte ni kommentera lite så här... Let's Play-kategorier. Alltså vad vi borde göra på alla avsnitt så att vi hinner lära oss lite mer liksom. Eller hur, Kebbe? Vi vill ju bli proffs. Vi vill bli proffs. Men då måste ni hjälpa oss. Kommentera också... Vad för andra Minecraft-grejer ni vill se? Jag vet att det finns Lucky Blocks och Bed Wars och minigames. Kommentera under, men det är viktigt att ni hjälper oss med så här Minecraft Let's Play-avsnitt så att vi lär oss. För om vi inte lär oss så kommer vi inte kunna göra något Minecraft-content liksom. Ser du hur många sådana där det är, eller? Creepers. Vad fan säger vi mer då, Kebbe? Kolla in våra vanliga kanaler här uppe. Gilla videon om ni gillar Minecraft. Så vi avslutar nu alltså? Ja, eller jag vet inte. Ja, det gör vi. Så jävla dåliga. Vi måste också vi måste läsa på mer också. Nu får ni hjälpa oss, det är asviktigt. Där är vår bas här ju. Här uppe prenumererar man på mig, Kebbe. Här uppe prenumererar man på mig. Ja, har ni missat vår första Minecraft-video så finns den här i mitten. Eller där någonstans. Och prenumerera på den här kanalen. Det kommer komma massa andra spel också. Det är bara att nu på sommaren så vill man ta vara på solen. Det borde alla göra liksom. Men kommentera, precis. Gilla allting. Kommentera vilken noobs vi är. Ge oss tips på Let's Play-kategorier. Vad vi ska göra i varje avsnitt. Så hörs vi, Kebbe, eller? Yes, ha det fett. Hej.